Bakari ofta välplacerad, Martin Eriksson. Martin Eriksson letar alternativ, hittar Jeremejeff och då är det pang och boom. Och så är det 3-0, Alexander Jeremejeff. Oj vad fort det går. Men vad tar Jönköpings försvaret vägen här? Det känns ju som en relevant fråga. Ja, när inte Paulinho är på banan, då är Jeremejeff den som ska göra många av Häckenmålen. Här vinner man boll. Martin Eriksson har en fin yta. Jeremejeff ger sig iväg i rätt ögonblick. Får bollen, en mottagning och så är det på ett väldigt behärskat sätt. 3-0 Jeremejeff som gjorde sitt första mål i den senaste omgången. Gör sitt andra på det viset.